Det var botaniska sint en fredag kväll. Det var student och avslutning. Några frös och några pös, de flesta öppna en ölring. Vi hade satt oss där på gräsmattan, en massa vänner runt omkring. Jag sa, jag har inga bilar kvar, någon mer för räkning. Då var det någon som greppade tag i mig och stacklade hem mig i en bil. Det som egentligen tog rast efter mer än en halv mil. De hade stannat ute i någon skog. De skulle inte ta någon chans. Den första tre, den andra tre. Den tredje frågan var mitt snöldgods chans. Ni får förlåta mig, sa jag och log. Det måste vara något fel någonstans. Jag är oskyldig som ett lamm. Han sa då, oj, det var väl dans. Så drog han till och vräkte mig omkull. Jag kunde inte komma loss. Och han röt som en orkan. Du din jävla kleptoman. Gick på som en stekbrott. Bang, bang, bang. Bang, bang. För Ölle. Niklas med slagen var det gula blå. Bang, bang. För Ölle. Vem kan det vara som beter sig så? Det var polisen. Det var vid Slussenplan. Den andra dagen, det hade blivit dags att säga ifrån. Vilken atmosfär, varenda hän var där. Jag såg en snubbe med en megafon. Han sa, jag vet, en jävligt fet fest är alldeles trevlig. Så gick vi då upp för Götgatan. Ni har sett resten på TV.